Hej och välkomna! Mitt namn är Fredrik Heinz. Jag är professor i datavetenskap vid Linköpings universitet. Idag ska jag prata om integritetsbevarande maskininlärning. De senaste åren så har vi sett väldigt mycket framsteg inom AI-utvecklingen. Särskilt när det gäller just att använda maskininlärning som ett verktyg för att tolka vår omvärld, till exempel att förstå bilder, kunna identifiera föremål i en bild eller att kunna känna igen röster så att vi kan ha en konversation och att automatiskt transkribera den, eller vi kan ha en röstassistent så att vi kan styra våra maskiner utan att behöva använda händerna. Vilket är väldigt användbart om du antingen är i en arbetssituation där du måste använda dina händer till annat, till exempel du är kanske lastbilschaufför eller du jobbar med kirurg, eller om det är som är med tillgänglighetsperspektivet, du kanske inte kan skriva och då kan du använda rösten för att styra din tillämpning istället. Och det här kopplar jag väldigt an till det här med naturligt språk, att kunna förstå och tolka text på olika sätt, till exempel att göra översättning. Så idag så kan vi ju få text översatt från ett språk till ett annat med hjälp av den här typen av tekniker. Och det som är intressant, eller en av många intressanta saker kanske man ska säga, kopplat till de här teknikerna är ju att de bygger på data. Att man samlar in stora mängder data som man tolkar och bygger de här modellerna med, som man sedan kan använda i olika tillämpningar. Och just när man jobbar med de här tillämpningarna, så både då kan vara data till sig kan vara känsligt, eller att användningen av de här tillämpningarna kan vara känslig. Och därför så har man då inom EU tagit fram de här etiska riktlinjerna för tillitsfull AI. Så jag har då suttit med den här expertgruppen på EU-nivå där vi tagit fram vad är det som krävs för att vi ska kalla en AI-tillämpning för att den ska vara värdig vår tillit. Och det vi har sagt är att det är tre krav som ska vara uppfyllda. Först och främst så ska lagar och regler vara uppfyllda, vilket kan ju låta självklart och är ju självklart i de allra flesta fall. Men det finns till exempel fall man tar sig med självkörande bilar där du kanske måste bryta mot någon trafikregel för att undvika en kollision. Det andra är att man ska leva upp till fyra stycken etiska principer som vi då har satt upp. Och det sista och kanske det viktigaste är liksom att det här med goda intentioner räcker inte. Du måste dessutom ha en säker och robust implementation så att ditt system faktiskt funkar som du har planerat. Och att de här etiska principerna, liksom det är ju ganska många företag och organisationer som har satt upp dem. Men utmaningen är ofta att hur ska vi operationalisera det? Hur ska vi faktiskt realisera de här på riktigt? Och vi har då gått två steg längre här. Det första är att vi har utifrån de här principerna tagit fram krav. Vad är det för krav som de här AI-systemen ska uppfylla? Och det andra är att vi har tagit fram en lista med frågor man kan ställa sig för att avgöra, uppfyller vi de här kraven eller ej? Och att då de här fyra principerna som vi har satt upp är först och främst att man ska respektera mänsklig autonomi. Det vill säga att det är vi som ska fatta våra egna beslut utifrån våra egna värderingar. Och att de här systemen ska snarare förstärka och hjälpa oss snarare än att ersätta oss. Det andra är att man ska ju självklart undvika skada. Och det är liksom både fysisk och mental fara eller skada ska ju självklart de här systemen inte medföra. Det tredje är att vi vill att de ska vara rättvisa. Och de ska vara då rättvisa både vad det gäller i användning av resurser, men också liksom att fördelning av nyttan, liksom att säkerställa att nyttan kommer alla till godo. Det fjärde är då att man ska ha någon form av förståbarhet, att vi vill att vi ska kunna förstå de här systemen, vi ska veta liksom på vems åt vem agerar de här och vad kan de inte och så vidare. Så att vi kan förstå och tolka resultaten från de här systemen då. Och utifrån de här etiska riktlinjerna så har ju nu EU-kommissionen dessutom kommit fram med ett förslag på en ny lagstiftning som man kan då kalla för AI Act. Där man ska då ta en riskbaserad approach till det här med AI-reglering. Det vill säga att man säger att vissa tillämpningar som man anser har oacceptabel risk
Till exempel lyfter man fram det här med det man kallar för sån här social credit scoring, alltså att kunna göra poängsätta medborgare och sedan använda den här poängsätten för att avgöra vem som får tillgång till olika tjänster och så vidare. Eller det här subliminal påverkan på individer, liksom att skicka meddelanden som inte ens är medvetna om att vi faktiskt får. Är då två exempel på det man anser vara oacceptabel risk. Sedan finns det ju tillämpning till exempel medicin eller sjukvård och rekryteringstjänster och liknande. Där man anser att det här påverkar ju folks välbefinnande och därför så vill vi då sätta högre krav på dem. Och då har man liksom ganska omfattande krav på dem. Och sedan det som man ser som den stora massan av tillämpningar, till exempel alla liksom industriella tillämpningar, liksom där maskiner i en fabrik pratar med varandra, men det är typiskt där det finns väldigt liten eller ingen risk och därmed minimalt med extra lagstiftning kopplat till det. Och just om du blir klassificerad eller om du har en sån här hög risk tillämpning, ja, då blir det väldigt mycket krav, bland annat kopplat till det här med integritet och kvalitet på data. Att det ställs krav på att den data som används för att träna upp och verifiera och validera de här systemen faktiskt är så korrekta som man kan förvänta sig och att de är rättvisa och att de täcker in, har liksom en representativ fördelning. Och då kommer vi in på det här med integritet. Och att självklart liksom det här med integritet är ju en väldigt central del i vårt samhälle. Och det här med att vi bygger upp vår demokrati och vår rätt att faktiskt bestämma över vilken information om oss själva ska vi lämna ut. Och att självklart har man ju jobbat med olika tekniker för att bevara den här integriteten under lång tid, bland annat med anonymisering. Ofta pratar man om att hur ska vi anonymisera den här datan så vi inte kan identifiera vem som ligger bakom. Vi kan ju aggregera eller gruppera den här informationen så att man döljer det bakom. Så du vet inte vilken individ det är utan du vet liksom vad gruppen har för egenskaper. Och här är klassiskt, liksom, om man gör någon enkät så måste det vara ett visst antal personer som har svarat innan man publicerar resultatet. Och självklart det som är med kryptering som man inte kan läsa det. Men det finns ju utmaningar det här, till exempel just med att aggregera informationen, då förlorar man ju noggrannhet. Och om du har några anonymiseringar, men då kan det vara lätt att du kan använda andra datakällor för att kunna identifiera vem det är som ligger bakom det här trots allt. Så därför finns det ett antal utmaningar som vi då vill adressera här. Det vill säga att hur kan vi ha liksom andra sätt att gå från den här privata datan till någon form av datasätt som vi kan använda utan att vi bryter mot någons personliga integritet. Och det som vi bland annat forskar på då är liksom att hur kan vi använda det man kallar för generativa modeller. Så vi bygger liksom med hjälp av maskininlärning en modell från den här privata känsliga datan. Och sen använder vi den här modellen för att generera syntetisk data, konstgjord data, på ett sådant sätt så att man inte kan spåra den här konstgjorda datan tillbaka på enskilda individer. Och att i den här processen ska vi dessutom hantera det här med skevheter eller liksom att det finns orättvisor i den ursprungliga datan så kan vi kompensera för det. Och ett exempel på det här med syntetisk data är följande. Så det här ser ut som bilder på människor som vem som helst. Men det intressanta är att det här är då bilder på människor som faktiskt är datorgenererade. Så man har just tränat upp en sån här generativ modell på en stor mängd riktiga ansikten. Och som har använt det för att skapa nya ansikten som är mer eller mindre oskiljaktiga för riktiga ansikten. Och till och med den här bilden kommer från den här URL:en thispersonsdoesnotexist.com. Och liksom ett exempel som vi har använt är liksom i stadsplanering. Och liksom då kan du kanske samla in data om hur människor rör sig i en stad. Och tidigare har man då kanske liksom aggregerat det så du samlar in det i någon slags celler, liksom säg 100 gånger 100 meter. Och så räknar du hur många människor är i varje cell och hur förflyttar de sig mellan olika delar av staden. Som ett exempel. Men det betyder ju att man får väldigt låg upplösning, väldigt låg kvalitet på den här datan. Så frågan är, kan vi öka upplösningen på den här datan samtidigt som vi då behåller den här integriteten?
Och hur kan vi då kompensera för att när vi samlar in till exempel, säg, om det nu är mobildata eller liknande, så får vi oftast en skev, för det är bara de som har precis den här appen eller har den här leverantören, så då blir det ju som inte representativt för hela befolkningen. Kan vi då kompensera för det? Och så visar att det är ju liksom ett exempel på vad vi använder det här till. Så som att sammanfatta det hela, så det här med att tillit är absolut nödvändigt. Om vi som användare och medborgare förlorar tilliten till de här systemen, så kommer vi få mycket svårare att faktiskt dra nytta av dem. Och att använda data är ju som en central del av modern AI, AI-tekniker. Men om vi har den här riktiga data som är samlat in från enskilda individer och så vidare, ja, då finns det ju utmaningar kopplat till integritet, men även till det här med skevhet och rättvisa och representativitet och så vidare. Och att därmed så forskar vi bland annat på hur kan vi då använda den här typen av generativa modeller för att syntetiskt skapa integritetsbevarande och rättvis data, så att vi kan få de bästa möjliga tillämpningarna som dessutom täcker in, tar hänsyn till oss som individer. Tack så mycket. Vilken underbar presentation, Fredrik. Tack. Och där är du också. Tack. Varsågod. Du, jag uppfattar, var det första gången du drog detta? Ja. Det gick ju som ett rinnande vatten nu. Man får lite vana efter att ha gjort det ett par gånger, men det är ju alltid liksom att försöka få till rätt vinkling beroende på publik och ja, vad man vill få fram. Och svenska är inte alltid du pratar på. Nej, det är rätt mycket engelska. Ja. Men du, spännande här med EU, vi kommer till det alldeles strax. Men du, dessförinnan, jag brukar ju alltid kolla lite grann innan vi går in i ämnet. Varför, Fredrik, jag hör ju att du är mer söderifrån. Ja, det var Åkarp. Ja, jag är från Lund, men vi bodde i Åkarp ganska länge. Ja. Och jag märker liksom när jag pratar med någon som annan pratar skånska, så pratar jag mer skånska också. Ja. Ja. Ja, men och så är det Linköping, ja, sedan många år tillbaka. Ja. Vad är det som attraherar av det här? Du bestämde dig tidigt för att det var detta område du skulle in på, eller? Ja, men jag har alltid varit intresserad av AI liksom, så redan på gymnasiet åtminstone, kanske ännu tidigare, så ja, vad det här vill göra. Och sen kolla runt vem har bästa utbildningarna på det här i landet. Och då var det ganska enkelt val att ta sig till Linköping. Vad är det första AI, ditt första AI så att säga? Vad fick dig hooked? Det måste ha varit en tv-serie eller någon bok? Eller? Alltså, jag var intresserad av optimal rationalitet. Sen vet du, den här typiskt tonårsgrej. Man kan vara optimalt inte, rationell. Så. Det är inte en fyraårig Fredrik nu. Nej. Vad gillar du, lille vän? Optimal rationalitet. Ja, precis. Ja, men jag visste, men jag gillar ju datorer också, så jag höll på med programmering, ja, och liknande. Okej, okay, så att det är den programmeringsvägen, och sen har det blivit en akademisk bana på det. Men det som jag gillade det här var liksom att det var en kombination av matematik, programmering och kognitionsvetenskap. Ja. Och just att det var den här bredden. Och att jag tror liksom det är det som är intressant med AI idag också. Att vi ser liksom att AI som område breddas ju allt mer. Från att ha varit liksom ganska, ja, liksom, säg inom datavetenskap, liksom väldigt mycket algoritmer och metoder och sånt. Men nu blir det de här bredare, liksom, hur påverkar det här samhället, hur kan vi ta hänsyn till sociala fenomen eller liknande. Och ja, och allt är ju juridiska och allt är etiska, du är inne på det hela tiden, men det tycker jag, och det är en av anledningarna till att jag själv är engagerad, just för att det här är ju för viktigt för att vi inte måste vara involverade mer eller mindre alla. För i vissa fall är det ju avgörande etiska frågor vad vårt samhälle är på väg. Känner jag, eller vad säger du? Jo, men framförallt den här typen av tekniker som påverkar väldigt mycket vår vardag. Mm. Och de allra flesta använder ju AI-tekniker dagligen. Man kanske använder liksom någon karttjänst för att navigera, eller man använder en söktjänst, eller man använder den här automatöversättning mellan olika språk. Ja. Eller bara den här taligenkänningen du använder. En röst, rösten för att styra din. Ja, hur viktigt, nu kommer det en massa andra frågor i huvudet, men hur viktigt tror du att det här kvantteknologin kommer vara för AI, att så småningom kanske det kommer datorer som är extremt mycket vassare och som kan göra extremt många fler beräkningar? Hur viktigt kommer det vara? Jag tycker det är ganska svårt att avgöra, liksom, men det finns ju ett sätt att titta på, det är ju som att många av de här teknikerna som man använder i AI är ju väldigt beräkningskrävande. Ja. Och att de är av en sådan typ att, som lämpar sig väldigt väl för kvantdatorer.
Så att det finns ju helt klart en sådan potential. Ja. Sen får vi se om den realiseras eller inte. Ja, vi får se. Du, jag tänker, och en sak du börjar här med utifrån översättning och tillämpning. Och där kan jag ju känna bara på att ja, men i början så skrattar man ju rätt mycket åt sådana här översättnings... Men det gör man inte längre, det känns ju rätt så bra. Alltså vad är det som är det stora steg som har... Är det något speciellt datum, något speciell upptäckt? För de känns ju väldigt mycket bättre de här grejerna än vad det var ju för några år sedan. Mm. Det finns många sätt att svara på den frågan. Liksom att, men om man kollar liksom på teknikutveckling så ändå liksom att det har ju varit en kontinuerlig utveckling. Man egentligen gjorde grundforskning redan på 40-talet. Mm. Man började liksom studera hur funkar mänskliga neuroner då, mänskliga hjärnceller. Mm. Och sen så byggde man första liksom, artificiella neuronmodellerna på 50- och 60-talet. Till att man liksom började använda det man idag liksom kallar deep learning. Liksom att mycket av de teknikerna utvecklades i slutet på 80-talet och början på 90-talet. Och att egentligen i mitten på 90-talet fanns väldigt mycket av det här. Så jag gjorde mitt specialarbete i gymnasieskolan på att implementera just det här artificiellt neuronnät för kännande tecken. Liksom. Ja. Så, och då kunde jag bara gå till bokaffären och köpa en lärobok i det 1995. Ja. Men det som har hänt sedan dess är framför allt att mängden data har ökat, beräkningskraften har ökat och att man helt enkelt kan kombinera det så man kan göra mycket mer detaljerade och stora modeller. Mm. Idag pratar man om modeller med flera miljarder parametrar. Och så anpassar man alla de här parametrarna för att få en så bra översättning som möjligt. Mm. Så att det är många steg, men det är framförallt att det är extremt stor skala idag. Sen tar du upp det här med tillit. Som ju känner att jag menar, dels är det att lita på tekniken men också någonstans samhället, tilliten i samhället i stort. Och så tänker man ju på de diskussioner och vi har fake news och vi har bottar som ger sig in och ska underminera. Hur farligt är den utvecklingen för att jag menar mycket av spelreglerna bygger just verkligen på att man kan lita? Jag ska säga, liksom, utmaningen är ju att idag så går det ju att skapa konstgjort material, liksom text, ljud, bild, video som är väldigt svårt att skilja liksom, från vad som är äkta. Ja. Så att det ställer ju väldigt stora krav på det här med källkritik. Att liksom, kunna avgöra, men är det här rimligt eller inte? Så att jag tror liksom, att det kommer ju bli en väldigt viktig förmåga liksom, att faktiskt kritiskt granska det material vi ser för att kunna avgöra om det rimligt eller inte. Är det delvis en generationsfråga? För jag menar, min egen generation, och jag har aningen ingen vad jag är. Nej, men någonstans uppvuxen med att ja, men det som står på tv eller står i tiden, det stämmer. Och så kommer det ju inga generationer som är uppvuxen. Nej, men man kan inte lita på en bild. Ja, men det är ju en filmklipp. Ja, det kan vara fejk. Ja, det är en bild. Alltså, är det delvis en generationsfråga eller är det... Men jag tror det ligger mycket i det som att när vi gick i skolan så var det inte lika mycket fokus på det med källkritik och så vidare. Så jag tror att dagens skola är säkert mycket bättre på det. Så att, ja, jag var ganska hoppfull på de yngre generationerna där. Avseende på det. Sen så är det ju ändå intressant att se vad kan vi göra åt det. Och att hur kan vi liksom minska de här riskerna. Men framförallt så handlar det om att vara medveten om det så att man inte blir allt för lättlurad. Ja. Är det rent av så att det kommer en revival utav live, alltså det fysiska, för att ju närmare vi är den fysiska, nu blir vi riktigt sådär kartesiansk, Cartesius filosofi, vad är det som är verkligt och inte? Men kan det vara så att ska vi vara verkligen säkra på att någonting är sant, att vi undviker ettor och nollor? Kan det vara en effekt? Ja, eller så blir det snarare kanske att... Jag tror kanske det här sanningsbegreppet är ju ändå under någon slags utifrån attack. Liksom, att man ifrågasätter vad som är sant. Mm. Det kanske är lika sant fast det inte har hänt. Men det har hänt i den digitala världen. Och där kan jag tycka ganska spännande när man tar liksom, lite bredare perspektiv. Just det här med att vi har väldigt med stort fokus på den fysiska världen. Mm. Men idag så är den digitala världen lika viktig. Ja. Och om du kopplar an det här skolan så kan jag tycka att det är ganska synd att man får lära sig väldigt lite om digitala världen i skolan i förhållande till hur mycket man läser om den fysiska med kemi, fysik, biologi och så vidare. Så där finns det ju mer att göra. Ja, spännande. Men samtidigt så är det ju, jag tänker på ditt arbete här då med trustworthy AI. Lawful, ethical, robust. Och någonstans, ja men det förstår man ju och jag inser att jag har jobbat väldigt noga med det. Men finns det någon fara att man låser fast, att det blir något tidsbegränsat, att man låser fast i någon form av ideal som är
nu. För jag menar, all utveckling bygger på att vi bryter mot gamla regler och den skrivna lagen släpar ju ofta efter och så. Här försöker man låsa fast något regler. Finns det någon fara i det? Men jag skulle påstå liksom att de här är ändå ganska kontextberoende. Liksom just det här med vad som är lagligt beror ju på var du befinner dig och i vilken situation. Ja. Så bara det blir ju liksom en utmaning. Liksom om du tar din självkörande bil och så kör du över gränsen till ett nytt land. Ja, då är det faktiskt nya lagar som gäller där. Så att ja, men kan vi ha det så då? Jag bara menar, vi har det så. Vad sa du? Vi har det. Ja, jag vet att vi har det så. Men jag menar, är det någon förutsättning att vi mognar som så att säga global population? Vi kan inte hålla på att betona nationsgränser och så. För att nu är det på ett annat sätt. Vi får sätta det åt sidan. Det är old school. Kan vi växa upp? Eller är det bara är det en dålig idé? Eller är det en klok framtidsscenario? Alltså, det är ju mycket en politisk fråga. Liksom, om man, så, personligen så tycker jag ju det är väldigt bra. Jag är ju för liksom, att man ska komma överens och kanske snarare. Och jag kan tänka mig många av de här utmaningarna vi står för är ju globala. Ja. Inte bara de här vad det gäller liksom AI och så vidare, men även liksom klimatfrågor och så vidare är ju typiska exempel på globala fenomen. Där liksom inget enskilt land kommer kunna lösa allt, utan vi måste liksom jobba tillsammans. Så att öva upp våra globala muskler och att tänka sig som en världsmedborgare istället för att betona på sin lilla teppare. Ja, det är också ett exempel på den här teknik som om man nu vill att det ska komma alla till godo. Ja. Ja, men då är det kanske inte bara dig själv eller de närmsta som ska ha nytta av det. Så att idag är det mycket prat om den här AI for good and AI for all. Mm. Just man vill att AI ska användas för goda syften och man vill att det ska komma alla till nytta. Men jag menar, när man sätter sig in i de här AI-ämnena och det är massvis med spännande olika definitioner och inte minst kulturella skillnader. Det var som jag hörde någon, jag menar, en sån här klassiska, ofta väldigt konstruerade läge, men ska den där spårvagnen köra över de människorna eller den människan och så. Där var det en gammal människa och här är det liksom ett barn. Och så vissa kulturer, ja men då måste man välja, så är det offra den gamla människan för barnen är ju framtiden. Och så finns det andra kulturer som, nej men barn kan man skaffa nytt. Det där är ett liv att respektera. Och så, ja det, jag inser att det här är ju Hur riktar man, känner du igen problemet antar jag? Ja. Och hur ritar man etiska regler ut när det är så oerhörda stora skillnader i synsätt? Alltså jag skulle säga att har du kommit till en sån situation att du måste göra det valet så har du gjort fel. Hela poängen är att du ska ju aldrig komma i en sån situation överhuvudtaget. Mm. Och det är ju så jag tycker man ska liksom, och komma åt det här. Men sen så är det ju uppenbart, liksom, jag tror inte det behöver gå till olika kulturer, liksom, det finns ju, olika personer har olika värderingar och det är ju någonting vi måste kunna ta hänsyn till att bygga in i de här typerna av system. Mm. Och hur framgångsrika tycker ni att ni har varit? Får du recensera dig själv här. Men... jag skulle säga så här, liksom, att det har ju varit väldigt mycket fokus på just teknikutvecklingen. Mm. Och som jag sa, liksom, att det som händer är att man är väldigt framgångsrika på att utveckla de här teknikerna. Och även liksom, det här liksom, att kunna hantera till exempel skevheter i data. Liksom, men det är inte representativt. Ja, men då kan vi matematiskt modellera det och så kan vi kompensera för det. Men utmaningen blir precis det du säger. Ja, men vem är det som ska bestämma vad som är rätt? Mm. Vi är liksom, det är en sak om vi mäter av hur verkligheten faktiskt ser ut. Men nu är en annan. Det hjälper inte att titta på världen ser ut. Utan vi vill faktiskt tvinga eller styra utvecklingen i en viss riktning. Mm. Ja, då blir vem ska styra den? Ja. Och vem är det som ska ta de här normativa besluten? Liksom, hur ska det här systemet, hur ska man välja mellan olika saker? Och i slutändan så blir det någon form av politisk process. Mm. Liksom en, det är ju så vi gör idag. Vi väljer liksom, demokratiskt valda representanter för att fatta den typen beslut åt våra vägnar. Ja. Och de har då som uppgift att göra avvägningar mellan olika intressen. Så att det är väl där vi bara så här, är på väg helt enkelt. Att kunna kombinera de här, liksom att både ha de tekniska lösningarna men även att vi som samhälle komma överens om vad är det för värderingar vi vill att de här systemen ska föra vidare. Men samtidigt så är, just utifrån det politiska så har vi ju det klassiska med Kina som har sitt sätt att göra ett ut västerländskt perspektiv ett totalitärt system. Det finns många perspektiv att se, men det är inte demokrati i alla fall i den meningen vi menar. Men det kommer fram till, och det med social credit system och AI som noterar. Sen har vi USA med de stora techbolagen som samlar all data och det är Facebook. Och så har vi Europa med GDPR och lite annan typ av regelverk som
möjliggör och integritet, men samlar inte data på det viset. Och ska man då synka detta i globala överenskommelser? Vad är den framkomliga vägen här, skulle du säga? Går det bra att göra på olika sätt, eller måste något vinna över någonting annat? Det finns flera perspektiv. Ett perspektiv är ändå att om man tar GDPR som ett exempel, nu är det allt fler länder som tittar, men ska inte vi också göra någonting liknande? Så att jag tror ändå att Europa genom sin roll har ju liksom en viktig, har ju tagit den här rollen att visa vägen vad det gäller. Hur kan vi maximera nyttan samtidigt som minimera, ta bort de värsta riskerna? Så att jag tror som utmaningen här blir ju kanske snarare att det blir lätt att bli för mycket fokus på just regleringen. Och att vi måste kombinera, självklart, att vi vill ha den här typen av tillitsfulla system, men vi måste ju också satsa på innovationen och utvecklingen. Och när vi kombinerar det, då är det då vi kan innovera, få fram nya lösningar som faktiskt lever upp till de här kraven. Ja, samtidigt är det ju så att det är de stora mängderna data som det är lättast att hitta de här, många gånger hitta. Men samtidigt, vi har ju som forskning som är just på det, att hur kan vi få samma kvalitet med mycket mindre data? Så det finns ju ett antal forskningsområden som kommer därigenom. Hur kan vi lära oss så mycket mindre datamängd? Och tar vi människor, vi kan ju oftast lära oss bara efter något enstaka exempel, så kan vi anpassa vårt beteende baserat på det. Varför skulle du inte kunna göra det i en data? Vilket innebär då att man kan stå upp för ett system med GDPR, integritet, med individen i fokus, och ändå komma åt de fördelar med den stora datamängden. Är det det vi ser framför oss? Ja, precis. Det är ju det som är målsättningen. Ja. Det är ju det som är visionen. Hur kan vi kombinera de här sakerna? Tack Fredrik för att du var med. Tack så mycket. Och tack för att ni tittade.